Hej och välkommen till den här videon. I den här andra videon i min julserie så tänkte jag dela med mig om saker som jag har på min julönskelista. Jag förväntar mig absolut inte överhuvudtaget att jag ska få alla saker som jag har skrivit ner. Det första jag har på önskelistan är en Urban Decay Setting Spray. Det är den setting sprayen som jag använder och har gjort alltså hur många år som helst. Sen önskar jag mig även lite träningskläder, så träningstights, träningslinne och även lite mer specifikt ett par träningstights från Lululemon. Jag har så lite träningskläder och det är någonting jag verkligen behöver. Jag har väldigt många träningsspott-BHR så det behöver jag inte. Men just kläder som man har liksom över, det behöver jag verkligen. Sen vill jag också ha en Starbucks-mugg och body lotion. Alltså det är någonting lite billigare, någonting som man alltid behöver liksom. Sen önskar jag mig även detta mobilskalet från Apple. De är dyrare och alltså jag förväntar mig inte att få det. Men det skulle göra mig jätteglad för att man behöver ju alltid nya skal och sådär. Och jag tyckte det här var så fint. Jag har själv aldrig haft ett Apple-skal till telefonen. Så det här kan ju vara en första gången grej. Sen önskar jag mig en ny julpyjamas. Sen önskar jag mig ett Manfrotto kompakt trebensstativ. Jag behöver ett nytt stativ till min kamera. Sen önskar jag mig en locktång. Jag har ingen just nu. Och jag tänker sen, just nu när jag lockar mitt hår så använder jag ju bara en som mamma har. Men sen när jag flyttar ut så behöver jag ha en locktång. Och då önskar jag mig det nu. Sen önskar jag mig en college oversized hoodie. Någon sån här American college hoodie. Jag tycker det är så snyggt. Och sen ett kamerabatteri till min vloggkamera. Sen önskar jag mig detta Apple Watch bandet. Jag har ju som sagt en Apple Watch. Och detta är det bandet jag köpte med klockan. Jag har en guld klocka. Och så har jag det här rosa bandet. Jag har aldrig någonsin varit för rosa. Så jag vet egentligen inte varför jag köpte detta bandet med klockan. Men jag tycker det är väldigt snyggt. Men jag är mer för blå. Jag tycker blå är mycket snyggare. Sen så önskar vi också det här spelet. Alltså jag tyckte det var jättekul att önska sig något spel. För att just nu så tycker jag det är väldigt tråkigt. Att när man är med kompisar så ska man bara hålla på med telefonen. Alltså jag tycker det är jättetråkigt. Och då är det ju väldigt kul när du har kompisar hemma eller bara med familjen att sitta och spela. Så att jag önskar mig detta spelet. Sen önskar jag mig en väldigt konstig sak. Väldigt, inte jättebillig men alltså bara en rolig sak. Jag önskar mig Lypsyl. Alltså läppbalsam. Jag önskar mig just Lypsyl-märket för att det är de jag använder. Jag älskar dem. Och jag behöver fler så jag önskar mig Lypsyl. Sen önskar jag mig också något doftljus. Nu har inte jag hittat något doftljus som jag gillar. Men jag vill kunna tända mer ljus i mitt rum och ha doftljus och så vill man ju kunna byta också. För just nu har jag bara ett. Så att det önskar jag mig. Sen önskar jag mig även örhänge till mina nya hål som jag har här. Någonting som antingen är i plast. Eller äkta silver eller guld. Jag förväntar mig inte att få äkta silver eller guld. Men jag bara skrev det så de vet vad det är jag kan ha. Jag tänker att man ska vara väldigt försiktig de första åren. Och det är därför jag har varit mer specifik till vad jag ska ha. Sen önskar jag mig badskum och badbomber. För att nu tänker jag bada. Jag tänker bada så himla mycket. Även efter jul. Så att det skulle jag bli jätteglad att få någonting roligt. Sen är det en rostfri stålvattenflaska. Alltså hydro flask. Sen önskar jag mig också den här tändsticksasken. Eller
ja, överdraget här som jag ska ha på min hylla här, tänkte jag. Det skulle vara jättesnyggt. Sen även en handkräm här som jag använder på natten. Den funkar väldigt bra för mina händer nu när det är kort ute. Och den håller inte på att ta slut, men den kommer göra det. Och då behöver jag ju en ny, så jag tänkte det var smart att önska sig. Sen önskar jag också det här smyckesträdet som jag såg på Åhléns. Tyckte det var jättesnyggt. Och jag vill ha ett nytt sätt. Sen vill jag även ha en Polaroid-kamera. Jag har aldrig haft en och jag tycker det är så snyggt att med de där bilderna som kommer ut ur den. Och jag vill bara liksom kunna ta bilder som kommer ut direkt och sen hänga på en metalltavla jag ska ha här. Och så önskar jag mig ett par Vans Classic-strumpor. Så här ser de ut. Jag behöver dem till när jag använder mina Vans-skor. De är ju, som man ser, mer av foten. De täcker inte hela foten. Och på sommaren när jag använder dem så tycker jag det är snyggt om man inte ser strumpor som man har på sig. Men man behöver ju alltid ha strumpor på sig. Så då är de här väldigt bra. Jag har bara 3 stycken så jag behöver fler. Sen önskar jag mig även dessa 2 ljusstakarna från Itala. Jag håller ju just nu på att dekorera mitt rum och alltså man kommer ju alltid vilja ha fler dekorationer och byta ut vissa och sådär. Och så såg jag dessa ljusstakarna och tyckte de var jättesnygga, så att jag önskar mig dem till jul. Detta var allt jag hade på min önskelista. Jag hoppas jag hjälpte er med era önskelistor. Om ni redan har skickat ut dem nu när jag gör den här videon rätt sent, så hoppas jag ändå att ni kanske kan lägga till det till dem om ni fick någon idé senare och skicka ut en uppgradering, eller om ni inte har gjort det och ni fick några mer idéer. Jag hoppas verkligen att detta hjälpte er. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna andra videon i min julserie. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis varenda gång jag släpper en ny video. Och jag hoppas verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!